Det är PMC, det är PMC. Fitta, han är över mig. Är du där, Erik? Nej, jag släpper inte över metall. Han flyger metall alltså. Ej, han är över min korridor! Jag kommer in snart igen, kund. Va? Han är i korridor för all? Ja. Ja, jag har öppnat dörren och lägger F50-skottan, okej? Gör det nu! Han nejdar mig! Fitta, han clearar mig. Han vet att jag är här. Bye, baby! Han fuskar ju. Han fuskar fan. Han fuskar, grabbar. Han fuskar, han fuskar, han fuskar. Är det för att bli mältad? Jag, alltså jag fick 5 hår i ansiktet. Kan jag sitta här ute? Han fuskar, boys. Han fuskar. Fuskar? Ja. Jag håller min dörr, Erik. Lycka till, boys. Ja. Fan, ofta har han inte vänner som har för dörr. Du hör hur mycket...